Eftersom ni har förklarat att ni vill ingå äktenskap med varandra så frågar jag, och då börjar jag med dig, Lars. Tar du Lars Helge Higander, denna Fatuma Omar Mohammed, till din hustru att älska henne i nöd och lust? Ja. Hej, grattis, ni har precis gift er. Ja, tack så mycket. Hur känns det? Jättebra. Ja, fantastiskt. Ja. Det är ett speciellt datum det här, så att det känns ju... Ja, alltså det gick väldigt fort, men nu känns det som... Vi har varit gifta jättelänge. Det handlar bara om några minuter faktiskt. Fatma och Lars, ni har ju varit tillsammans i snart 12 år. Hur kommer det sig att ni valde att gifta er just på det här datumet, 12-12-12? Det är faktiskt Fatma som får svara på den frågan. Jag tänkte det var väldigt bra datumet och så lätt att komma ihåg. Ja. Nej, vi har ju funderat länge. Jag kanske ibland inte riktigt känt för att vara så jättesnabb. Och 11 år är väl, det är inte kort tid heller, men hyfsat snabbt i alla fall. Och sen, varför inte? Och det är ett lätt datum att komma ihåg. Så att bröllopsdagen ska man väl inte missa nu i alla fall i framtiden. Nej, sen dessutom hade vi pratat faktiskt att vi skulle göra det innan det här året. Ja, det här året. Nyårsafton var ju egentligen planerat. Ja. Men så bara kom det upp 12-12-12. Ja. Liksom, ja, det är ju ett väldigt bra datum. Och det verkar vara ett turdatum också. Ja. Väldigt fint ställe här i Nyköping. Och väldigt positivt. Så att, ja, det känns jättebra. Grattis, stort grattis till er. Tack så mycket. Tack.